Hva kan du gjøre for å løse problemene dine? Og ikke minst, hva fordelene med å snakke med pengene sine? Velkommen til Mental Trener Podcasten. Mitt navn Frank Nilsen. Ukentlig snakker jeg mennesker som utrolig dyktige innen sine felt, om det Jordan B. Peterson som professor i psykologi, eller om det forfattere som Jørgen Jæger, Jørlin Horst eller flere, så jeg ute etter å finne ut hva det de tenker når de står overfor utfordringer, og ikke minst hvordan de løser det. Og dagens gjest har jeg gledet meg til å prate med så lenge jeg har sett den egentlig. Og grunnen til det var at for cirka 2 år siden så begynte jeg å se på en person som heter Jon Olsson på YouTube. Jeg skal ærlig innrømme at jeg har ikke vært en person som sitter og ser på noen vlogger eller lignende på YouTube, men en eller annen kveld så satt jeg og kikket på YouTube, og plutselig så var det en eller annen som heter Jon Olsson som så interessant ut. Jeg satte meg ned og kikket, og jørs, det her var jo fengende. Og så kommer det en person i en av episodene som da heter Ricard Delier. Og jeg skal ærlig innrømme at mitt første inntrykk til denne mannen var kanskje noe spesielt, som jeg sier i starten av episoden, men det ble veldig, veldig, veldig fort endret. Ricard gjorde det veldig dårlig på skolen, lurte tidlig på hva han skulle bli. Han hadde ikke så veldig troen på han skulle få til noe, og lærerne var i alle fall ikke positive, heller ikke hans far. I en alder av 25 år, så velger han å overta sin fars malerselskap, som heter Delier Måleri. Han bygde det til han ble et av Stockholms største, og i tillegg da så startet han en rekke andre selskaper som har også gjort det veldig bra. Og per dags dato, han i dag med i en rekke selskaper, bor i Marbella, og virker til å ha et fantastisk liv. Så følger du med på Ricard Delier på Instagram, så må i alle fall jeg bli veldig motivert. Ricard har gjort det utrolig bra i forretningslivet. Det som har fascinert meg, og grunnen til at jeg skulle prate med denne personen her over så lang tid, at han virker veldig reflektert, og ikke minst har en veldig godt tankesett om ting, eksempelvis. Det noe man ønsker seg? Ja, da jobber man mer. Enkelt og greit. Det virker til at han har en tanke om noe, så sitter han veldig mye opp på natta, han får liksom ikke sove og må bare gjennomføre noe. Og det noe som virkelig inspirerer og motiverer meg, og så når jeg ser mennesker som bare, det her skal jeg få til, og så gjør de alt de kan for å få det til, det veldig motiverende. Jeg har selv evnen til å være person som laserfokusert, og jeg har gjentatt ganger prøvd å forklare min samboer hva og hvorfor jeg så fokusert. Og hun prøver å forstå, og jeg ser gjentatt ganger til å prøve å forstå, men så får hun forstå det ikke allikevel. Og så sier jeg, kan du ikke høre på opptaket med Ricard? Og så forteller meg litt hva du synes. Og så går det litt tid, og så sier jeg, er det sånn der jeg fokusert? Er det derfor du sånn? Nå skjønner jeg. Så noe jeg har prøvd å forklare i mange år, tok altså kun noen få minutter for dagens gjest, og min samboer endelig forstod hvordan og hva som grunnen til at undertegnet fokusert. Så jeg håper du får like mye ut av dagens gjest og samtale som det jeg og min samboer fikk. Og det en ting som sikkert, så kommer jeg til å høre denne episoden gjentatte ganger, for hver gang jeg trenger å få litt sånn puff i det, jeg følte at den samtalen ga meg litt sånn ekstra puff. Så jeg håper du koser deg like mye med vår kjære gjest i dag, som heter Ricard Delier. Følg han på Instagram hvis du trenger litt motivasjon i hverdagen. Og så sier jeg bare tusen, tusen takk for at du hører på. Og for at ikke skal bli enda lengre intro nå, så leder jeg også en annen podcast som heter Andre Boller, som regi av My Revolution, som også sponset dagens episode. Så vil du høre en annen podcast om livsstil og litt mer matrelatert enn det her, så sjekker du ut Andre Boller på iTunes podcast, whatever, hvor du måtte høre. Nå, over til dagens gjest, og kos deg masse. Da ønsker jeg deg velkommen til Mentaltrenerpodcasten av Ricard Delier. Takk så hemskt mye. Jeg har jo fulgt med deg på YouTube over lengre tid, og jeg må ærlig innrømme at når jeg så deg første gangen, så tenkte jeg, han må være litt av en gangster. Det betyr det samme på svensk som på norsk, antar jeg. Jeg hoppas ikke det. Det var første inntrykk, Ricard. Men så har jeg sett på deg lenger, da. Så har jeg sett at du virker som en utrolig sympatisk og hyggelig forretningsmann. Så, ja, takk. Kan du dele med oss hva som startet karrieren din, for i dag så du jo eier av Delier Maleri, så vidt jeg vet. Seste Normal, ja. Og Okko, som en restaurant. Ok,
ja, men det är ganska många bolag jag är involverad i och inget av det är gangster så att, det är nog bara den fanns nog bara i ditt huvud. Jag antar att jag ser ut som en gangster. Men det kan vara tatueringar som lurar. Jag kan berätta en rolig historia om tatueringarna sen. Men när jag började ju väldigt ung att fundera på vad jag skulle göra i och med att jag var så pass dålig i skolan. Och ointresserad och hade ingen support av lärare. Och så började jag egentligen tänka hur ska mitt liv se ut. Och då började jag titta på all typ av service. Hur man gör folk glada och nöjda. Och jag vet inte varför jag började bevaka det. Men jag kände bara liksom att jag brinner för att göra liksom folk glada. För det gjorde mig själv glad. Och då min pappa drev ett måleriföretag. Och som jag sen tog över när jag var 25. Och hade andra visioner och byggde upp det bolaget till ett av Stockholms största måleriföretag. Oj. Men genom bara, enligt mig då, sunt förnuft att leverera till över vad folk förväntar sig. Egentligen allt man gör. Och lägger man ner fokus på det. Jag tror många jag träffar idag har så mycket olika saker de håller på med. Utan man fokuserar på en sak och så gör man det riktigt, riktigt bra. Orkar hålla på. För det finns ju många gånger jag har haft enorma motgångar som har varit under längre perioder när man känner att och då får man sätta sig en stund och säga, ta bort den här tanken, du tänker inte ge upp, jag tänker inte ge upp, jag ska nå det här målet. Och sen blev ju måleriet en stor framgång och då startade jag inom bygg att bygga om mycket kontor och så då blev det ett jättestort projektbolag som jobbade åt de stora fastighetsägarna i Stockholm. Och där i den vevan öppnade jag en fönsterverkstad där man tar bort fönsterna och kan göra dem på en verkstad. Och då började vi tillverka en av Stockholms största fönsterverkstäder. Hvordan har du fått dette till? Det lurer jeg veldig på. For jeg antar at det flere konkurrenter i samme marked. Det finns många konkurrenter, men det gäller fortfarande här. Kan du göra din kund lite gladare än vad han trodde hur bra det skulle bli, så är det inte så svårt. Och låta allting man bygger upp ta tid. Alltså det är som när man bygger ett hus så tar det tid att bygga. Bygger ut fort så blåser det bort. Och det där är så här, fraser som alla kan köra med, men om man verkligen tänker till. Vill jag göra det här? Är det här jag håller på med? Och så tänker jag nog med allting jag gör. Jag får ju massa erbjudanden idag och har fått under alla år att kan hoppa på det här. Och känner jag så här, jag brinner inte för det här, då kan jag inte tillföra så mycket som jag borde göra för att må bra i det. Och jag tänker sällan på belöningen då, alltså pengar. Utan det är någonting som hela tiden kommer när man gör bra saker. Vad är det som motiverar dig då? Jag hade dålig kontakt med min pappa och fick höra ganska mycket när jag var liten att jag var rätt dålig. Och jag tror att min motivation startade där. Att jag ska. Jag vet att jag tänkte, jag hade en lärare som klankade ner på mig rätt hårt när jag gick i skolan. Och då tänkte jag ska visa henne att det här, det kommer att bli något bra utav det här ändå, ska du säga. Och sen när den drivet försvann så var det lite mot min pappa att jag ska visa honom. Och sen hittar man nya vägar vem jag vill visa för att jag kan och klarar. Och framförallt för mig själv när jag sätter upp de här målen. Jag är ju, sitter ofta uppe på nätterna och funderar om mina mål, vad jag ska göra. Och sen måste jag leverera dem för mig själv. Så jag blir som två personer. det är den resan jag gör. Och tänker mycket att när jag brottas, de här två personerna brottas med varandra, att det här är jobbet, är det värt det? Och den andra får peppa. Och så där håller jag på lite. Men jag kan tycka att det är kul. När jag är färdig med målen så är jag ju ofta väldigt, väldigt nöjd. Ja, för nu har jag följt med på dig. Du har varit på YouTube nu som Jon Olsson och din datter. Är det ett år eller två? Är det två år snart eller? Jag har inte helt följt med, men är det inte cirka två år snart? Det går fort. Ja, det är nog två år. Ja. Och du virker ju som en person som sätter sig mål och verkligen jobbar för att nå sina mål. Har du alltid varit sån eller? Ja,
att jag har inte fått någonting gratis. Så att det, sen är jag i den åldern nu så man kan skaffa sig saker, man kan göra saker. Och då blir det någonstans lite okej. Okay. Man tänker på Instagram att det här, att det är ett antal som följer och tycker det är intressant och blir peppade. Så tror jag att hade jag varit 30 och haft samma Instagram-profil så tror jag inte kanske det hade fungerat. För att det är ju ett hårt jobb. Idag vill många gå en genväg. Mm. Man vill gärna nå framgång fort. Och när jag växte upp så var det inte så. Så att man hade med sig ett annat tålamod. Man förstod att man kan inte göra snabba pengar. Det var väldigt få som lyckades med det. Så att jag kan tycka synd om ungdomar idag med den här pressen. Att allt medialt är uppe i ansiktet på dem att titta vad den lyckas och varför lyckas inte jag. Och jag tror man ska liksom landa där och se det som en roligt bildspel, Instagram och Facebook och allt. Och titta på det och bli lite motiverad, inte få någon ångest av det. Det tror jag inte är nyttigt. Hvordan var det å overta som i en alder av 25 år, og samtidig skal du bevise for din far at du vet hva, det her skal jeg næle. Hvordan var det å takle det presset? Ibland är det där jobbigt. Det går i perioder när man beroende på hur man har i sitt privatliv och hur allting fungerar. Så ibland är det där. Men det är väl en sak som sitter. Vi har ingen kontakt idag och inte haft på vad kan det vara, 14 år typ. Så att det är väl någonting som sitter i mig fortfarande, men inte så att jag tänker på det. Men det finns nog där någonstans. Och jag är glad för att jag har den delen i mitt liv. För att det är en så stor del av mitt driv har varit. Så att jag är lycklig för det idag faktiskt. Vi kan läsa att du promoterar väldigt mycket alkoholfritt. Och jag antar att det är en orsak till att du reklamerar netto för alkoholfritt. Har du haft en utfordring med alkohol tidigare? Ja, i den bransch jag kommer från, byggbranschen, och jag kan ju bara prata för Sverige, där under den tiden jag drev upp de här bolagen, då var det mycket representation, man var ute mycket på restauranger, man var ute med kunder, man reste, det blev mycket dricka. Och sen i den här vevan då när vi köpte ett hus i Spanien, det är mycket dricka i Spanien, jag skilde mig, jag kände så här, det är för mycket alkohol involverat i mitt liv, så jag ska prova i 3 månader att inte dricka någonting och bara liksom ta mycket promenader, analysera varför jag skilde mig och hela den biten. Och där så kände jag att bara wow, det här är ju ett helt annat liv än att dricka. Så då, sen dess har jag inte druckit i 4 år nu i, vad blir det, april. Så bra. Men jag får många frågor från det här att folk som vill ha hjälp, som själva dricker för mycket. Och jag kan inte, för jag har inte haft något sug. Så jag har ju svårt att hjälpa annat än att jag kan säga att man mår så mycket bättre av det. Och jag tror lite att det är en trend bland ungdomar. Jag tror att man dricker mindre och man är ju 100% närvarande dygnet runt. Och det tycker jag om. Det var någonstans det klickade i mig att de här 2 personerna som jag har i mig, de någonstans möttes att bra, det här alkohol är ingenting för dig. Och det roliga var att jag och Janne, Jon och Mikaela och Jens i familjen här, vi gjorde sådana här DNA-test. Och på den enda utav oss alla så stod det i mitt DNA-test avoid alcohol. Oj! Så ja, och det stod på 3 eller 4 ställen. Så att min kropp, jag har nog känt att jag och min kropp inte ska ha alkohol. Och jag kan se många kasta bort mycket av sin tid med det här, tyvärr. Med att det är mycket festa när man är ung. Jag lyssnar på mycket föredrag och jag lyssnar på mycket poddar. Och många rekommenderar att man ska festa och leka av sig när man är mellan 20 och 25 eller 30. Och jag tycker inte det. För det är där du bygger din plattform i vad du vill göra. Vill du festa så gör det sen när du blir äldre då. Jag tror att många skulle kunna göra mycket med sina liv om man la festandet på sidan. Det är då man har mest energi och mest motor till att faktiskt genomföra ting då. Så jag är enig med dig. Ja, mycket, mycket mer energi. Du har ju också 4 barn, Erik. Jag har Michaela, Janne, Filip och Isak. Hvordan var det för dig att bygga upp till något som skulle bli något av Sveriges största och samtidigt ha barn? Det är väldigt vanskligt att balansera väldigt ofta. Ja, jag har ju 2 separationer så att det tavlar ju sig från
Mikael och Jannis mamma då tog ett jättelass. Alltså hon tog verkligen hand om barnen under den tiden och supportade mig i det jag gjorde. Så att det var, hon är en fantastisk person. Och vi har en jättefin relation idag. Så att hon tog en stor del. Sen flyttade ju Mikael och Janne till mig när de började gymnasiet. Så sen har de bott med mig då den tiden. Så vi delade upp det. Hon visste att okej, nu är det en period när han jobbar mycket. Då bor barnen med mig. Och sen då med Isak och Filip. Filip är bara 12 år. Och Isak är Filip är 15. Så den separationen tog mig mycket hårdare. För där någonstans i den åldern så bygger man en framtid tillsammans. Så att, men jag har ett väldigt behov av att jag vill vara nära alla mina barn. Och mina killar bor ju med mig. Och heltid. Så att det är liksom... Jag får frågan ibland, försöker du ta ikapp den tiden som du missade? Men nej, jag tänker nog inte så. Utan jag är i den tiden som är nu. Och jag vill ha dem omkring mig. Så att familjen för mig är det som betyder absolut mest. Och se dem glada och se närvaron med dem är liksom, det är det som får min motor att snurra. Var det värt, Rickard, hvis du tänker på vad du faktiskt har byggt upp till ett... Til nå da, så har du jo nå sitt i muligheter til å ha et annet liv enn kanskje mange andre hadde hatt, hvis du ikke hadde offret den tiden tidligere. Ja, jeg måtte svare at det var verdt det, eftersom det var det valet jeg gjorde. Så at jeg kan tykke ibland at det litt patetisk når man sier at jeg ønsker at jeg var mer av tid med barnen, og jeg ønsker, de som framgångsrika idag sitter ofte og sier det, og jeg kan tykke, nei, da skulle du ha gjort det valet da. For at jeg har gjort det her valet, og det får jeg stå for, så at jeg tycker att det är värt det, faktiskt. För jag hade inte varit en bra människa om jag inte hade fått förverkliga de sakerna jag ville göra. För de som har följt med på YouTube då, så är det Jon Olsson sin YouTube-kanal. Och Janni är ju då din dotter och hon verkar som har en otrolig arbetsmoral. Har hon fått den från dig eller? Ja, Janni är ju en väldigt speciell individ. Hon är otroligt, vad ska jag säga... bestämd i det hon vill göra. Hon har varit det ända sedan hon var liten, så jag tror inte hon har fått det med, utan det är nog, hon är nog född med den personligheten. Hon är målmedveten så det skriker om det. Hon är väldigt noga med allting ska vara rätt och är otroligt duktig tjej. Men jag kan ju inte ta åt mig äran att hon har fått det. Hon har nog skapat det själv. Det var det virker som att bägge har en väldigt god arbetsmoral och fokus och genomföringsämne. Ja, och det är den optimala mannen hon har träffat, måste jag säga. Så att han är ju precis likadan. Jag har aldrig träffat någon som går in så mycket för någonting. När, vi klickade väldigt tidigt, jag och Jon. Så att jag tror att vi är så lika. Vi tänker väldigt lika i saker och vi blir lika maniska när vi kommer på något. Vi kan inte släppa det. Och jag tänker på, om jag kommer på en idé, då kan inte jag kan inte tänka på någonting annat. Jon är precis likadan. Han är precis likadan. Så att vi kan messa varandra mitt i natten om någonting ibland. Så att det är bara, har du tänkt på det här? Jag tänker på det. Så att det så där är jag lyckligt lottad och fått en sån svärson. Bägge svärsonerna är helt underbara. Tänker du att det är lite av nyckeln till succé också, Rickard? Det med att ha fokus och inte klara att slippa den fokus och tanken. Det är väl det som för till succé i andra änden, hvis man ser det som på det? Det tror jag absolut. Och just den här fokusen att ha, det är det jag menar idag med social media och allting. Så jag tror att många blir störda i sin fokus. För man ser det andra och man tänker, oj, det där kanske var en bättre väg att gå. Det där kanske var... Jag tror att den här fokusen är otroligt viktig. Jag kan ju bara prata för det jag har gjort själv. Jag kan ju inte andra typer av branscher, utan fokusera på det man gör hela tiden. Och det här mental träning är ju någonting som är, man kan hålla på med själv hela tiden. Att sätta sin egen disciplin varenda dag. Och man behöver inte bli superdisciplinerad på en vecka. Men efter en viss tid så blir du det. Om du har du disciplinen att göra vissa saker varje dag. Gärna samma saker så att du liksom får ett mönster att det här följer jag, det här gör jag. Då tror jag att hela kroppen mår bra. Jag tror kroppen mår bra av rutiner och fokus. Ja, utan tvil. Och så tolkar jag som att du har en god självtillit. Är det något du alltid haft eller? Nej, det har jag nog inte haft. Jag har nog i jobb har jag nog otroligt självförtroende. Men
som person har jag nog inte, jag har nog tvivlat mycket på mig själv. Okej. Okay. Nå är jag nyfiken, Rickard. Ja, men det är nog en nyttig rädsla för att övervinna den hela tiden när jag känt mig osäker har gjort mig att bli säkrare, men jag vill inte påstå att jag känner mig som någon jätte självsäker person. Men ger jag mig in i någonting och har bestämt mig, då blir jag ganska säker på att jag ska lyckas med det. Det blir jag. Men jag tror att jag är en ganska annorlunda person mot vad man ser på Instagram. Jag försöker förmedla att det går att ha ett härligt liv och att man ska ta hand om dem man har nära och kära. Det är viktigt. Grunden till att jag säger det är, som sagt, du hör att tolkningen i minne kan vara väldigt forskjellig, så där är kun från mitt hode då, om du husker. Ja, speciellt om man tror att jag är en gang. Det var första intrycket. Ja. Men det är liksom den framtoningen du har då. Du verkar som en väldigt självsäker person som inte säger nej till en konflikt om den skulle uppstå. Det är sån där tolkar jag lite. Ja, jag säger inte nej till en konflikt. Jag är inte konflikträdd ett dugg. Det är jag inte, utan jag står för det jag tycker och det förmedlar jag gärna om det är någon som vill tycka något annat. Men det är när det gäller mig. Sen om det gäller andra så är det är upp till dem. Men ja, det gör jag. Jag står för det jag har i mitt sätt och hur jag vill leva. Det gör jag. Nej, jag tror att det är någonting som jag har förmedlat till alla mina anställda under åren också. Att det är otroligt viktigt att stå upp för vad man tycker själv. Och inte driva något bolag med management by fear. Utan låta alla bli hörda. Och alla. Jag har alltid sagt att utan mina anställda så skulle jag inte ha lyckats med någonting. Och den ödmjukheten får man aldrig tappa. För att de här personerna har väckarklockan väldigt tidigt på morgonen för att gå upp och jobba och slita, och absolut att de tjänar pengar och det ska de göra ordentligt, men de väljer att göra det här tillsammans med mig och det ska man ha väldigt respekt för. Det med att ta en konflikt där, det tror det många som syns är utroligt skummelt. Har du någon tips till de som är väldigt konfliktsky och inte törr att stå för sitt eller? Ja, jag tror att man ska framförallt ska man ju vara säker på vad man vill för att kunna ta en konflikt. Man ska nog inte vackla. Och är det så att man är osäker på vad man vill i en konflikt, då ska man vara tydlig med det. Jag har ju varit, jag vet att jag hamnade som ordförande i Målarmästare, en stor förening i Stockholm. Och jag var ganska tydlig med att säga att de här sakerna när någon sa något kan inte jag. Jag vet inte. Och jag vet att många reagerade i rummet att det här borde jag kanske kunna. Men jag tror att man får inte vara rädd och säga det där förstår inte jag. Ja. Det får du förklara för mig. Och man blir förvånad hur många i rummet som inte heller förstod. För man ser intresset av andra. Och jag tror att många går fram som att jag kan det här, jag vet det här, men egentligen vet de inte. Jag tror att erkänna att just det området är jag dålig på, men det här är jag bra på. Och jag tror att just ta en konflikt, alltså en utskällning eller att någon är arg på en eller att man svarar upp, det är inte hela världen. Vad kan hända? Man kan få en ordentlig utskällning. Ja, nu har man väl lärt sig något av det. Jag vet att det är många som är konflikträdda, men jag förstår inte vad man är så rädd för. Stå för den du är. Om den andra har synpunkter på det, då får den ha det. Det kan inte du hjälpa. Det är kanske många som är rädda för den fysiska konflikten som kan vara en konsekvens av det kanske. Kanske är det som är bakgrunden för många. Ja, men då får man byta kunder eller umgänge om man har en rädsla som är så. Man måste kunna ha konflikter med varandra utan att det ska resultera i något fysiskt. Du sa ju så att du har haft noen motganger i livet som har også vært over lengre tid. Hvordan takler du motgang? Bland de største motgangene jeg har haft er nå faktisk min skilsmisse jeg hadde, og den taklade jeg egentlig med. Jeg gikk til en läkare for at jeg kjente at jeg vet min første signal, jeg var på et bokslutsmøte og hadde tjänat veldig, veldig mye penger. Og jeg sitter og åker hjem og jeg er ikke ens glad. Och då förstod jag att det här är liksom, vi hade all time high, vi hade liksom anställt flera folk, vi hade, egentligen borde det bara vara en lycka, och jag kände nej. Och då förstod jag också någonstans att det här med pengar och den här typen av framgång, det är inte det som är den lyckan, utan lyckan är
det totala i livet, allt man har, alla små bitar, det är lite som att lägga ett pussel. Det går inte att ha, fattas 8 bitar. Det blir liksom inte färdigt då på något vis. Så att, då åkte jag faktiskt ner till Spanien och var tillbringad mycket tid med att jag gick promenader länge. För att jag var hos en läkare och han skulle ge mig såna här gladpiller i Sverige. Och nej, det var långa promenader och jag var väldigt ledsen under långa perioder när jag gick där. Och så började man lite höra fåglarna, börja höra vattnet och med tiden så kom det här tillbaka att jag kände att wow, jag kommer överleva det här också. Vi får hitta lösningar på de här problemen. Men det var tufft, absolut en tuff tid. Det är otroligt hur mycket en promenad kan hjälpa på ett humör. Jättemycket tror jag. Och tillåta sig själv att vara ledsen när man är ledsen. Jag tror att många inte gör det. Tillåta sig att säga till de närmast i sin omgivning, jag är otroligt sårbar just nu så att jag mår inte bra. Och jag är lite så att jag behöver inte sällskap när jag mår dåligt. Jag vill vara själv. Och då får man ta den tiden. Och är det en månad eller 3 eller ett halvår så får man ta bråttom och för att man ska bli glad. Utan jag tror att det är nyttigt att dyka ner i saker och fundera. Jag tror att det kommer upp mycket vad man har gjort i livet som är bra och vad som är dåligt. Och när man mår dåligt, då kommer det mest dåligt upp. Och då får man väl arbeta sig igenom det och tillåta sig det. Och inte känna stress att man måste göra massa andra saker. Utan ta den tiden det tar och prata med dem du litar på. För att i mitt fall så har jag väldigt få jag litar på. För att det är många som har bevisat motsatsen. Så att, ja. Och därför är vi väldigt nära varandra i familjen. För att vi pratar med varandra och jag kunnat prata väldigt mycket med både Jon och Jens om saker som jag har tyckt var jobbiga och de är fantastiska på att lyssna. Hur är det att driva förrättning och samtidigt se det till gång efter gång att det är väldigt vanskligt att stole på andra människor? Hur tacklar du den frykten eller hur kontrollerar du det eller har kontroll på det? Jag tror att det är... Ja, hur gör jag det? Jag blir ju överdrivet försiktig. Jag blir, när jag träffar nya människor så tar det väldigt lång tid och helst måste det finnas lite referenser på dem. Och det är tyvärr för mycket människor som har kretsat just kring mig på denna jord som har inte ärliga uppsåter. Så fort man... Det var inte hyggligt att höra, Rickard. Har det varit det? Nej, men det är väl så kanske om man jobbar med saker som handlar om pengar så är ju folk, det är ofta, de visar sin rätta sida när det börjar handla om pengar. Och där blir man ju besviken, men idag har jag väl lärt mig att inte gå att älta det, att inte gå och tänka så mycket utan mer fokusera på de jag har som är väldigt härliga omkring mig än att lägga fokus på de här som, om någon väljer att lura mig så får han väl försöka göra det och sen släpper jag honom. Och det är väl det som jag har, när man blir äldre är mycket lätt. När jag var yngre så är det väldigt jobbigt med att släppa det. Väldigt, jag kunde liksom inte förstå hur kan han göra så här eller hur fungerar människan. Och när jag kommer ju aldrig kunna förstå mig på folk som gör på det viset. Så att och då får man dra nytta av det och så får man uppfostra sina egna barn att på de här sättet gör man inte och det tror jag är. Men jag går inte runt i bitter på något vis utan jag blir ju mer och mer försiktig och har ett mindre umgänge såklart. Det är kanske det som är lite utfordringen till människor som önskar att bevisa och för andra att de är goda. Då. De önskar ofta att vara goda nog och de är ofta lite rädsel för att inte bli likt. Och då hvis de i tillägg då blir lurt så är väl det, så känns det kanske ända värre, jag vet inte. Jag vet inte heller. Jag tror att många vill ju framställa sig själva som väldigt bra och där blir jag försiktig. Om man är sig själv då är jag mer nöjd. Men jag vet inte. Det är en komplicerad värld vi lever i och det är inte enklare. Nej, det är helt säkert. Men det finns så mycket positivt också så att man ska inte lägga fokus på det som är dåligt. Men visst är det en nackdel att vara lite återhållsam med att träffa nya bekanta. Det är klart att det är ett minus, men jag har det jag behöver idag, så att jag är väldigt nöjd. Det är lite nyfiken på, det är när du går från att vara en person som
ikke så kjent, til plutselig være en person som folk kjenner igjen, du vet hvor du bor, du kanskje har en drone som flyr over når du ligger i bassenget, hvordan den overgangen der da? Jeg vet ikke hur det känns. Det vel, det her var jo lite som en rolig sak, at Jens, Michaela, min äldsta dotters man, han och jag började prata lite om det här att jag skulle växa lite på Instagram, dels för att det var kul och hur vi skulle göra och mitt mål var, han var ju då i världseliten som skidåkare, jag var jag vill bli större än dig på Instagram och han roligt nog först var det som en tävling och han är ju tävlingsmänniska, han supportade och jag fick ju mycket hjälp av Jon såklart. Och Janne och Michaela, alla supportare här tyckte det var kul att göra ett lite annat sätt att visa hur jag lever och lite vad jag står för och, men hur jag tacklar, jag kan tycka att det är kul när folk kommer fram, för mina följare är ju väldigt, väldigt snälla, alltså jag får ju inget dritt, säger man. Jag får ingen skit. Jag får, nej, de är väldigt snälla. Så att jag tycker att det är kul. Sen om en drönare flyger, de flyger nog inte över huset när jag är här, utan det är nog mer om Jona och Janne är här. Men nej, jag kan tycka att det är roligt. Kan jag göra folk motiverade och glada så blir jag väldigt glad för det. Och jag får väldigt mycket mejl från ungdomar som vill ha lite tips och råd och Jon brukar fråga mig ibland, hur orkar du att svara på det där? Men jag tar mig tid att göra det, för att jag känner att kan jag göra någon ännu mer motiverad, ännu mer glad, eller någon skriver om alkoholproblem, kan jag ge den personen ett svar som motiverar den, så mår jag bra i det. Och då är alla win-win. Och det är det jag har älskat under hela min arbetskarriär också. När alla är vinnare så tycker jag att det är helt underbart. Ja, for du sa noe i et utrolig bra intervju du hadde med Alexander Parellos på Frengalspodden om at en forhandling, den skal være lik. Hvordan det du går inn i en forhandling? Og hva tenker du om en forhandling når du går inn dit egentlig? Det viktige for meg i en forhandling jo at vi har samme mål. Mange forhandlinger går inn i handler kanskje bare om et pris eller bare om att få ner det lägsta priset, då kommer det inte bli aktuellt för mig, för vi vill leverera kvalitet, vi vill också ha en rolig resa, vi vill ha en lång relation. Och när man har pratat med kunder om det här, hur viktigt jag tycker att det är, så är det oftast viktigt för dem också. Och där hittar man i en förhandling någonstans att man förklarar att det är så här jag tänker och är vi inte på samma bana så ska vi kanske inte jobba ihop. Och då kan man säga att det där är lätt att säga när det går bra. Ja, det kanske det är. Men samtidigt är det så viktigt att må bra. Din personal måste må bra för att kunna leverera. Jag måste kunna må bra för att kunna vara en bra chef. Och vår kund måste vara glad för att vi ska nå det resultatet. Så det är viktigt för mig att alla ska tycka att det är kul. Du sa också något om att du har ett kanske lite speciellt förhåll till pengar. Och den tänkte att den kunde flåta ut typ lite. Det likte den. Ja, jag vet inte. Jag har alltid sett pengar lite som något jag umgås med och som jag är rädd om. Jag vet att det låter galet, men jag pratar lite med dem ibland. Och nu gör vi så här och hur känner vi inför det här? Ja. Jag likar den. Och samtidigt kan jag tycka att det är viktigt att om man tjänar ganska mycket pengar eller mycket pengar så är det viktigt att spendera pengar. För det är det som får jorden att snurra. Och sitter jag med massa pengar och inte konsumerar eller bygger om eller gör saker, då gör ju mina pengar ingen nytta alls att bara sitta på bankkonto. Utan det är en skyldighet vi har som har pengar, det är att spendera dem. Så jag har dem inte bara och sitter och pratar med dem, utan jag skickar iväg dem till andra också. Men får man ikke en veldig annen relasjon til det også når man gjør det på den måten? Jeg tenker at veldig mange kan jo bare bruke pengene uten å egentlig tenke hva de bruker de til, mens når man har en relasjon til pengene der man snakker med de og har en, hva skal jeg si, en på en måte personlig kontakt med det, så tenker man seg kanskje mer om, og man bruker det på en annen type måte også, eller? Ja, det gjør man, og man
förvandlar pengarna till någon sak eller till ett bostad eller till någonting, då finns de ju fortfarande för, det låter ju helt galet, men då finns de ju för mig fortfarande kvar. Jag har dem ju liksom i andra, inte i sedlar eller ett bankkonto, eller, utan de finns i andra saker. Och jag ofta faktiskt kommunicerar med dem. Ja, det gör jag. Och det kanske prova. Jag likar den. Låta din publik och prova lite. För att det är en härlig upplevelse faktiskt. Att ha dem som sina små vänner. Jag tror på den. Men jag har också sett att du har varit med att bygge en skola för barn som är vanskeligt stilte. Vi åkte till Colombia och byggde skola. Och nu åker Delér Måleri dit nu på lördag. Okay. Imorgon. Ja. Och jag kunde tyvärr inte åka med den här gången, för det är massor som har ställt till det för mig så jag inte kan, men de åker imorgon nu i 10 dagar och bygger en skola till, eller 2 skolor till. Ja. Och det var en fantastisk upplevelse. Ja, det var det. Och det där, ja, det var helt fantastiskt att dels se hur den glädjen i de människorna som får det här och de barnen, och vilken betydelse det är för dem att få utbildning. Som inte har skolor, som inte har rent vatten, och nu det här året när de åker ner så kommer de också göra såna här reningsverk för vatten, så att det är inte bara för ens eget välmående att man gör sånt här, utan det är kul att kunna ge tillbaka och också fysiskt åka ner dit att få jobba och bygga, inte bara skicka pengar, utan så att det var fantastiskt, och det är Ankarstiftelsen som organiserar det här. Det är en fantastisk stiftelse som verkligen åker ner och rekar innan, tittar att allt material kommer dit, att allt finns, för det blir ju intensivt med 10 dagar att bygga skola, så att hela den kedjan har fungerat väldigt väldigt bra, så att nästa projekt ska jag åka med på, absolut. Hur var känslan när du så att det barn, för jag tippar att de har en helt annan utstrålning och glädje över att få någon, väldigt många andra västliga samfund har idag, så hur var det att se det, hur var det att uppleva att de nettopp det var en obeskrivlig känsla. Ja, det var det, och det var så mycket som tappade mening sen hemma, mycket saker man jagar, och mycket det var en ganska lång period som jag hade i jag kunde inte ha klocka på mig, jag kunde inte, det var så mycket som var så här lite, jag var nästan mobilla för att det var så, sånt överflöd vi lever i. Jag ser det. Och samtidigt kunde jag bli lite avundsjuk på det livet de har, för att det är någonstans, ja, de har problem med det här med vatten och mycket annat de har problem med, men de har också en frihet där det inte pumpas social media, det pumpas inte mera lyxprylar, mera konsumtion, utan de just den här familjära, ja, man hjälps åt, man, jag tycker det är härligt. Och vad tänker du om det samfund du har fått nu, Rickard, som det nu är så mycket press, speciellt på unga då, men man blir pressad hela tiden till att prestera bäst möjligt, man ska ha de finaste tingen och man ska alltid göra det bästa, och så ser man då på de som man tänker att har det väldigt dåligt stilt, de har det egentligen väldigt fint. Det är ju ett land som är lite fel. Det har vi, ja, det är ju en utveckling vi inte kommer kunna stoppa, utan det är ju som det är, men jag tror att varje individ ska nog titta mer, njuta av dagen, att jag har min familj, eller jag har det jag har nu, jag har titta sig omkring, och det är jag väldigt duktig på. Jag går ofta och sätter mig någonstans där jag har gjort något eller där jag är och tittar, wow, det här har jag liksom lyckats göra, och jag är väldigt stolt över mig själv att jag har gjort det. Och det kan vara små saker, det behöver inte alls vara att man sitter i något lyxhus i Marbella, utan det är små ting, alltså med barnen eller med en själv eller träning eller vad som helst. Man berömmer sig själv mycket och lever i stunden och tycker att wow, vilken härlig dag, det här är fantastiskt. Eller jag vet inte om det kommer med åldern kanske. Man lyssnar, ibland kan du bara lyssna på fåglar eller vinden och tycka wow, vilken dag. Helt fantastiskt. Det är dejligt. Det är otroligt dejligt att känna på den här. Har du alltid varit så reflekterat? Du virker som en person som är väldigt genomtänkt och har kontroll på sina egna tankar. Har du alltid varit det, eller? Jag tror att jag har haft kontroll på den biten att uppskatta saker men inte vara nöjd. Det är en svår balans. Men jag är väldigt kort
tid som jag är nöjd. Utan det är alltid resan till målet som får mig att tycka att det är roligt, säger jag. Men det säger man ju inte på norsk, för då är man ju lugn. Ja. Det är det som är morsom. Ja. Och, du hade norsk på lager, du, Rickard. Ja. Så att, men jag tror att den här inre stressen som jag har känt ibland också har mera varit för att tillfredsställa den kunden jag gör saker. Det har varit min inre stress mer än för mig själv. Jag vet att jag klarar mig alltid och jag måste inte bo i något lyxhus och måste inte åka lyxbåtar. Jag måste verkligen inte det. Men däremot njuter jag av att göra det. Men det är inte ett måste för mig. Och då tror jag att man blir mer lugnare i sitt sätt att tänka. Men fortfarande har kvar drivet att vilja göra de här sakerna. Det är en balansgång. Det er utrolig vanskelig, er det ikke det? Når man er en person som har evnen til å ha stålfokus eller laserfokus, så er det vanskelig å balansere den der, er det ikke det? Jo, det er det. Absolutt. Men det er derfor jeg behøver min tid selv når jeg er på gymmet 2 timer eller promenerer. Jeg behøver de her stundene på dagen selv. Der jeg ibland når jeg springer i vei så mye i saker jeg vil ha eller vil gjøre, så kan jeg gå og liksom lugn lite nu gör vi det här lite mer metodiskt och nu hur lång tid, jag lägger ofta upp planer på hur lång tid det här ska ta att nå mina mål. Jag skriver ju, varje kvartal skriver jag i en bok 10 punkter jag ska uppnå. Gör du det? Varje har gjort i många år och okay. Sen så efter 3 månader när det är dags igen då öppnar jag den här boken och sen så bockar jag bort det som är utfört. Och då har jag som mitt mål är att 8 av de här 10 sakerna ska vara avprickade. Och det slår in och helt, det är nästan magi i den här boken. Det slår in hela tiden. Jag brukar rekommendera folk att göra det. Skriv upp 10 saker och då ska inte det vara att man ska åka till månen. Kanske. Sätt upp rimliga mål. Och sen kan du sätta en sida som du skriver en gång om året där du sätter upp kanske 10 års mål. Om 10 år ska jag ha nått det där. Och då sätter du upp 10-15 punkter på 10 år och sen de här 3 månaders. Och så följer de här stegen och så behåll den här boken. För ibland kan det vara jättekul att sitta och läsa tillbaka i tiden vad man hade för mål för 4 år sedan. Och så bläddrar man fram 4 år så har det ju hänt en hel del i hur man tänker. Det är väldigt, kan man roa sig själv. Jag är väldigt nyfiken på en sak, Ricardo, det är jag personligen syns det är otroligt vanskligt att ska balansera det med att ha stålfokus på något och samtidigt ska klara att delegera tid med barn och vara fullfokuserad där också. För när man först är väldigt fokuserad på en ting så omhandler jo alla tankarna om hur man ska lösa det, hur man ska vi göra det, hur man ska vi gå fram där, vad kan komma ut av det. Sånn fungerar för min hjärna i alla fall. Och då är det ganska vanskligt man ska gå över till att vara 100% present med sina barn. Har du någon tips där eller? Jag tror att man ska vara tydlig hemma med att nu går jag in i en sån här period, nu har jag otroligt mycket det här, jag har fokus, jag kan inte släppa det här. Nu kommer jag vara lite frånvarande under 3 månader. Jag gör en uppskattning att det tar 3 månader och jag måste lägga fokus på det här. Och sen får man då, när det är genomfört, kanske ta det lite lugnt, umgås med den tiden du kan med barnen och ge dem en kvalitetstid när du är fokus på barnen och var lika fokuserad på dem som du var på det här du var fokuserad på innan. Jag tror att det här att man försöker hålla alla bollar i luften och man försöker vara bra pappa, man försöker vara en bra chef och man, det blir ohållbart till slut. Jag skulle önska att under den tiden jag var gift att man hade sagt att nu behöver jag 6 månader på mig. Nu blir det liksom, nu kommer inte jag vara rolig att leva med. Utan det här, jag måste göra det här för att annars kommer jag definitivt inte vara rolig. Och då tror jag nog att man kan ta sig fram på ett annat sätt. Det är mycket, mycket med det här, som du säger, om du har en fokus på någonting och har massa moment som kommer med barn, de blir sjuka, de kanske inte, du har en fru som jobbar. Det är klart att det här inte är lätt. Det här är inte lätt. Det är ju som att driva ett företag och driva familj. Allting ska ju fungera där också. Så
Så ibland räcker inte tiden till och i mitt fall resulterar det här i enorma sömnproblem. Jag sov ju 3 timmar på natt. Så att det, oj! Ja, det var under lång, lång tid. Det är först nu som jag börjar sova mycket bättre. Men nej, jag hade ju jätteproblem. För att man börjar bearbeta det här när man går och lägger sig. Allting som man inte, och alla dåliga samveten. Både på jobbet och hemma och med frun och med allt kommer över när man går och lägger sig på något vis. Eller det gjorde det med mig. Och så det där får man nog öva på. Öva, öva, öva. Jag kan rekommendera långa promenader. Ja, och jag köper den och jag ser den så väldigt gott för jag har en son på 4 och på 16 månader. Han på 16 månader har nästan inte sovit och särskilt heller på 16 månader. Och jag märker väldigt gott den där... Når man skal prøve å være til stede så godt man kan for sine barn når de små, og samtidig skal man på en måte prøve å ha et forretningsliv som fungerer bra også, så det utrolig vanskelig å skal drive og balansere og samtidig ha stålfokus. Da det på en måte en eller annen plass det brister, og da det som du sier, det er en tøff tid, jeg tror det er en tøffe tid man ofte husker å lære veldig mye av også. Ja, nej, det är ju, du ska vara den bästa mannen och du ska vara bästa pappan och du ska vara framgångsrik, du och jag, alltså det är en jättepress det här, och man hade sagt det här för 20-30 år sedan då hade det varit en omöjlighet att man tyckte. Men plus att du ska följa med i nyheter, du ska följa med dina vänner på social media, plus att du ska, alltså det är ju ett jätteinformationsflöde. Så att jag tror att prioritera, det är väl också en sak som är, många är ju dåliga på att prioritera. Utan man ska vara med på allt och man får inte missa det. Och jag tror att man måste vara... Det kommer nog med det här vi pratar om, självförtroende. Och att tacka nej till att jag kommer inte gå på det här middagen ikväll. För att jag behöver vara hemma med familjen. Jag kan inte åka med på det där. Jag tror att de prioriteringarna gör att man får ett bättre lugn. Jag är lite spänd på hur din tanke fungerar när du går en promenad, Rickard. Och du har en motgång eller har en utfordring eller problem du ska lösa. Hur fungerar du då sånn rent mentalt? Tänker du att okej, det här är problemet jag står överför, och så tänker du runt eller sånn, hur mentalt löser du det? Idag, efter mycket övning, så kan jag säga, idag så när jag börjar min promenad, då börjar jag tänka på min andning. Att jag andas hela tiden, för jag har märkt att jag tänker mycket bättre att jag andas. För att många gånger i början när jag gick så kom jag på att jag gick och gjorde såna här korta andningar. Nu andas jag och sen så lägger jag upp problemen som i en hylla. Och den hyllan högst upp lägger jag de största problemen och sen så plockar jag ner problemen ner. Och så börjar jag på den översta hyllan som att lite sortera. Vad kan jag göra åt de här? Och de nedre hyllorna bryr jag mig inte om. De är som de är nu. Och så fokuserar jag på den här övre hyllan. Och skulle övre hyllan nu ta hela den här promenaden eller 2 promenader, då får den göra det. Den får ta den tid det tar innan jag ens tittar på de andra hyllorna. Och när jag har rensat upp den övre hyllan, då tittar jag ner och börjar rensa upp i hyllan under. Och sen fortsätter jag så. Men det kommer alltid nya saker på översta hyllan. Men det är mitt sätt att tänka. Och lägg in ganska ofta i tanken andas, andas. Jätteviktigt att andas. Men det är för att få ner stressnivå och samtidigt få det bättre översikt och problem med, antar jag. Att det är det som är fördelen. Jag tror att du tänker mycket bättre om du andas djupt och andas ordentligt. Du får... Och ofta ställ dig frågan, är det här problemet så stort som jag själv upplever det nu? Är det verkligen? Och jag tror att många gånger om man har ett problem som är relationsproblem, om det nu är med klienter eller om det är med personal, ut och ta dem direkt. Säg, jag känner så här. Känner jag rätt eller känner jag fel? För många problem kan du ta bort direkt. För då kommer personen säga, nej, så upplevde inte jag det. Och bara, åh. Här har jag gått och tänkt i 10 dagar att du är arg på mig. Och så har du fel. Utan ta det här på en gång. Eller ring personen. Jag går och funderar på det. Jag måste bara fråga dig. Stämmer det här? Då kan du ta bort väldigt många problem. Jag tror att man målar upp. Du målar upp mycket problem i dig själv som inte finns. Det är i alla fall helt klart. Jag tror väldigt många lager egna problem i sitt eget huvud. Och så är det inte i närheten av verkligheten i det hela tatt. Ja. Och sen ibland bryt fokus i, jag menar, har du mycket att göra och är, som du säger, laserfokuserad,
och känner att det är jobbigt, ring din fru, fråga dig med barnen, fråga hur hon mår, säg att du älskar henne, och sen då får du den här lilla mikropausen, tror jag, som gör när du tittar tillbaka på ditt problem, så har det hänt ganska mycket. Du har mycket bra, Rickard. Läser du mycket, eller? Nej, jag lyssnar mycket. Läste mycket förut, men sen man får mycket tid att promenera och tänka. Nej, men jag tycker att det är intressant i och med att jag har jobbat med så mycket människor, både med anställda och med kunder, så har jag alltid varit fascinerad hur de tänker och hur de agerar. Ja. Jag har mycket, sitter och bevakar, jag bevakar mycket kroppsspråk, hur folk rör sig när de pratar, hur de håller armar, händer. Jag kan ganska snabbt läsa av om det här blir ett bra möte eller ett dåligt möte med kroppsspråket. Intressant. Vad är skillnaden? Alltså människor som jag går in i möte som sitter med armarna i kors till exempel, då vet jag att det här kommer inte bli så bra. Men samtidigt kan man försöka lösa upp de här armarna så att de till slut hänger vid sidan på kroppen, och då känner jag att nu börjar jag nå personen. Börjar armarna knyta sig hårdare, eller om de sitter med knutna händer eller öppna händer. Jag tittar ofta på sånt, hur de gör, hur ögonen rör sig, om de tar sig själva i ansiktet. Jag bevakar liksom lite, och sen kan jag se under tiden man pratar hur antingen börjar de slappna av, eller att de blir obekväma med mig, att de spänner sig. Och utifrån det försöker jag liksom lirka runt för att få dem att bli avslappnade och känna sig trygga. Så avslutningsvis, Rickard, har du någon spörsmål eller sånt som du ställer dig själv ofta? Eller? Jag hör att du är en målbevisst, och du går med tur och tänker dem och så, men är det någon spörsmål som du ofta ställer dig själv för att enten bli bevisst eller finna ut av ting? Eller? Jag vet inte. Jag frågar mig själv varför den här när jag blir manisk på någonting, när jag ska göra någonting, så blir jag helt manisk. Den frågar jag mig ofta varför jag blir det, och jag har inte kommit på något svar. Men jag blir ju alltså otroligt manisk när jag ska göra någonting. Jag kan inte släppa det. Så bra. Och jag och Jon brukar säga, tänk om det fanns ett sånt här, var nöjd piller. Då skulle jag ta hela burken och äta upp den. Men det hade ju inte varit där heller. Det är som det som är. Nej. Men just nu kanske, jag är ju 52. Jag borde ju liksom lugna ner mig. Är du det? Är du 52? Ja. Då håller du dig väldigt bra. Ja. Men det är nog kanske för att jag inte tänker på åldern. Jag tänker aldrig på den. Ja, det gör inte det, för det virker ju väldigt ung till sin, så. Du virker väldigt ung. Ja. Ja, tack. Jag tror att man är som man är bara. Jag är ju inte menad att åldras. Jag åldras inte. Jag vet inte. Jag slipper det. Alltså, själv när du går... Jag lägger ingen tid på att tänka på åldrandet. Och då kanske det stammar av. Utan tvil. De tillfällen tror jag att det har stoppat för länge sedan, Rickard. Du virker otroligt ung. Så jag utan tvil har lärt mig att prata med dig. Det är helt säkert. Eller säger man roligt i norsk? Nej, ja, det ja, man säger ju det. Säger roligt. Ja, det var väldigt intressant att prata med dig också, tycker jag. Tusen tack, Rickard. Och bara för att avsluta, så syns jag på ingen måte att du är en gangster. Alltså. Det var ett... Det var det första intryck som blev avlivet väldigt fort. Men jag syns ärlighet var det längst, och det var första intrycket, så är viktigt att vara ärlig, är det inte då? Det skriver jag under på helt och hållet. Ärlighet var det längst. För de som önskar det i livet. För de som önskar att följa med på dig, Rickard, var kan man följa på dig då? På Rickard Eler på Instagram kan man följa mig. Då får man uppleva min härliga resa varje dag. Ja, så är det mycket positivt där då. Jag syns det är väldigt motiverande, och du postar mycket bra. Jag liker väldigt gott att följa med på det. Ja, tack. Det gör mig glad att höra. Mycket glad att höra. Och tusen tack för att du tog dig tid. Ja, tack själv. Ha det så gott. Ha det bra. Ha det gott. Hej.